Vi vet idag att unga HBTQ-personer, det vill säga homosexuella, bisexuella, transpersoner och queer-personer, mår sämre som grupp än andra unga. Bland unga transpersoner så är det så många som 27% som någon gång har försökt att ta livet av sig. Och det är skrämmande siffror. Ingen ung människa ska må så dåligt att hen försöker ta sitt liv. För att förbättra hälsan hos unga HBTQ-personer så vill vi i Miljöpartiet satsa 5 miljoner kronor på trygga mötesplatser för HBTQ-ungdomar. Eftersom vi vet att det är väldigt viktigt att få träffa andra som befinner sig i en liknande situation. Miljöpartiet vill också HBT-certifiera alla Stockholms skolor så att vi ser till att varje skola har en trygg och öppen miljö. Och på så sätt kan vi bidra till att alla unga människor känner sig välkomna och respekterade i Stockholm.